Du blir bättre så här. Hej allihopa, som ni kanske märkt, julkläder, jag gjorde värsta videon så här. Jag skojte ju upp, jag gjorde det dagen efter typ. Och det har känts jätteskönt. Jag har verkligen inte haft tid, jag har haft så mycket plugg. Men det är bra nu och nu har vi lov och det är så skönt. Och idag fick jag min lön och då vet vi vad som händer. Jag åkte till Täby centrum för att han har julklappar. Jag hällde en julklapp och en till mig själv. Och sen köpte jag grejer till mig själv. Så jag köpte först två julklappar, en var till mig. Men... Och jag råkade shoppa lite för mycket. Men jag behövde verkligen så här, jag shoppade verkligen hela min nyårsoutfit och så där. Så det är bra. Men jag kan börja med att visa de här örhängena som jag köpte. Ja, i alla fall dem, och de kommer från Glitter och de kostade 55 kronor. Det är så här silver med typ små stenar i. Och det, alltså jag köpte dem, de var fina, men jag köpte dem för att jag hade inga örhängen på mig och jag kan inte gå utan örhängen, så jag bara jag måste köpa några. Sen kan vi inne på Europen i alla fall, så köpte jag en choker för att jag har gjort såhär DIYs, ni vet, men de har jag tappat bort. Så jag köpte den. Hoppas att vi har tagit bort den här. Och det är bara så man stänger här bak. Och den är såhär sammet. Kostade 50 kronor. Och de är jättefina, jag älskar chokers. Kanske ni visste. Det var första gången jag gick in på. Jag var inne på, oj, typ Hönkemöller. Och det är en underklassbutik. Och det här köpte jag julklappen själv. Men jag kan visa den för er ändå. Kolla, fin låda. Det var så här, 5 trosor för 280. Och det var ju bra. Inne på Hunkermöller köpte jag i alla fall 5 trosor till mig själv i julklapp. Kolla vad fina. Så här. De ska jag lägga under graden. Så blir jag glad. Sen inne på Hollister. Alltså jag vet inte stum. Sen inne på Hollister så köpte jag ett par jeans. Och de ser ut så här, mörkblå typ. High rise. Hål där. Och sen har de hål på knäna. Och så ser de ut så. Och så ser de ut så här och så är de blå på fickorna. Jättefina. Jag tycker om dem jättemycket. Och de kostade 430. Och ja. Sen inne på Sephora så har jag köpt en sak som jag vill ha jättelänge. Och det är en bronzer ifrån Benefit, ni vet, Hoola bronzer. Och alltså jag köpte inte den stora utan jag köpte den lilla, för att ärligt talat så får den stora inte plats bland mitt. Men jag ville verkligen testa den här, så jag köpte den här söta. Ser ni vad liten och gullig? Och så är det så, och så får man en miniborste. Ser du så här? Jättefin, och den kostar 190, så de är ändå fucking dyra. Men ja, och jag har på mig den idag. Det har varit kanske lite mycket, men jag hade ju den blom som jag var tvungen att testa. Sen kan vi ta H&M, och det var där jag råkade shoppa upp mina pengar. Alltså jag brukar inte shoppa så mycket på H&M, men jag tror det var typ 960 kronor. Men det var mycket grejer. En tröja som är så här bara helt spetsig, genomskinlig. Gud, den ser jättegenomskinlig ut, men den är inte så genomskinlig på. Ganska genomskinlig, men ja. Vanlig, alltså vanlig långare, men kan du sluta ha ljud? Vanlig långare med så. Superfin. Och sen hade inte jag någon svart BH. Så då köpte jag den här. Som man kunde ha under. Det är spets där, jättefin. Och den kostar 150. Och den här kostar också 150. Kjol som jag ska ha till. Och de här kläderna kommer jag inte visa på. För att jag tänkte göra en nyårs Get Ready With Me. Och då kan ni gilla den här videon om ni vill se det. Så kommer det komma upp och då kommer ni få se de här kläderna på. Då köpte jag i alla fall den här svarta tajta kjolen. Och det är en, alltså jag drar upp den så att den är så här i midjan. Och då går den ner till innan knäna. Det är jättesnyggt och den är så här tajt hela vägen. Den kostade 100 kronor. Och det blir jättefint med spetströjan. Och sen till det så köpte jag ett par klackskor. De är lite extrema. Jag äger typ inga klackskor, så köpte jag de här. Men de är skitsnygga. Det är typ mockaimitation. Suede. Och sen så ser de ut så, och så är det kanske 2 cm platå och typ 10 cm klack. Så de är så, de är jättefina. Och de är faktiskt relativt lätta att gå i, med tanke på, jag tänkte först köpa såna här, alltså ni vet, lite, alltså klackar, men det blir lite jobbigt. Så de här, och de kan man ju använda en annan gång. Grejen är att jag blir, alltså jag är 1,70,
Så jag är inte jättelång, men jag är ganska lång. Så jag blir 1,80 i de här. Så det är kanske inte så här vardagsskor. Men sen så köpte jag, kolla, såg den här bion. Jag tyckte det var så himla fin. Så köpte jag det. Så här rad. Och den kostade 150. Åh, skorna kostade 350. Matchande trosor. 70 kostade de. Och jag har en butik kvar. Och det var Åhléns. Och där köpte jag mina örhängen som jag tänkte ha till nyår. Köpte i alla fall de här örhängena ifrån Åhléns. Och de kostade 89. Och de är jättefina och de tänkte jag också ha till nyår. Hoppas att det blir fint. Och det av allting som jag köpt, det var väldigt mycket. Så köpte jag en julklapp också. Men jag hoppas att ni tyckte om den här haulen. Så sitter vi i nästa video. Och förlåt mig för den med julkalendern. Men ja, det, alltså det, här, nej, det funkar inte. Det hade inte gått, okej. Men det kommer i alla fall komma en... Det kommer komma en julklappsvideo. Någon dag. Och sen så i alla fall en kvart vid mitt nyår. Och sen till nästa år så blir det en ny start. Ja, det kommer bli jättebra. Vi ses i nästa video, så får ni vara jättebra. Prenumerera inte så gör det. Så ses vi. Hej då!